Vi rustar Sveriges viktigaste tågsträcka mellan Stockholms central och Stockholms södra. Nu har de mest komplexa och tidskritiska arbetena slutförts. Upprustningen bidrar till en punktligare och pålitligare tågtrafik i hela Sverige. Inför arbetet genomfördes omfattande förberedelser. Bland annat skedde ombyggnationer på Stockholms södra och Älvsjö godsbanegård. Älvsjö fungerade som depå för uppställning av tåg under avstängningarna av centrala Stockholm. Satsningen inleddes med reparations- och förstärkningsarbeten. Därefter stängdes tågtrafiken av helt under somrarnas arbeten. Avstängningarna påverkade hundratusentals resenärer. Informationsvärdar fanns på plats för att hjälpa resenärerna och underlätta vid tågbyten. Under sommaren 2019 byttes järnvägsbroarna över Söderström och Södermälarstrand. Sommaren 2020 byttes järnvägsbron över Norrström, sträckans mest kritiska och komplicerade arbete. Bron är världsunik med sina 8 tätt sammanfogade växlar. Tusentals trådar kopplades samman med ställverk, signalutrymmen och växlar innan järnvägen testades och togs i bruk. Den 17 augusti började tågen åter rulla tryggt och pålitligt in och ut ur Stockholm. Hela upprustningen beräknas vara klar hösten 2021. Sveriges viktigaste järnvägssträcka har fått en modern och framtidssäkrad anläggning med en ny teknisk livslängd på 80 år.